under tiden så finns det Jimmy hämtar sin plånbok, köpa öl. Jag väntar på honom här. Han är jättesugen på öl. Under tiden, the weather here, vädret här idag är jättebra. Då har vi fått sol och jättefint omkring med massa turister. Nu ska vi se här om Jimmy har kommit igång. Har du fått dina pengar nu? Nu får se Jimmy. No one can stop him. Let's see om han kan få sin öl där borta. Go let's. Go let's. Fortsätt. Och Jimmy vill tillbaka för den öl där massa vitamin i ögonen. Be a good night. Så. Ja. Hey guys. Oh. Jimmy's adventure for Jimmy's treasure. adventure. First time in Philippines. I'm hunting for a bear treasure. He hunting for a bear treasure. Bear treasure. Oh, sorry. Let's say om Jimmy ska få öl idag. Huh? Hello, sir. Have some water? Ito rin. Ah. Belongs to you. Ah, baru direket. It's good enough, yes. And some midnight. Yeah. And one red horse. Give me 3, 4. 4 babies. Vill du ha some flavor beer? Nej, jag vill bara ha vatten. 4 of these, 1 of these. One, yeah. You have some soda bag. Mm. 3 is enough. It's good. 3. Yeah.